Karl nickade. Han hade hjälpt isländskan dagen innan med att bestämma hur tavlorna skulle hängas. Karl hade genast sett att skisserna gjorts av en skulptör och inte en målare. Pennan skar skickligt ut volym. Varje bild slirade och skavde. Sagoväsen som stod framför slitna höghus eller strippade på horhus. Figurerna bar alla på en känsla av att vara missanpassade. Antonia fingrade återigen på sitt hår, mörka lockar med solblekta toppar. Bortsett från att hjälpa isländskan dagen innan och installera Ella Vilpolas verk hade Karl inte riktigt hunnit sätta sig in i de andra konstnärernas grejer än. Kom, sa Antonia och sträckte ut handen, som Karl motvilligt fattade. Jag ska visa dig. Och vände sig mot honom med ett brett leende som avslöjade mörkret läppstift på tänderna. Och på väg igenom till nästa rum stannade hon till. Släppte Karls hand samtidigt som hon kickade till ett par lådor med sina auberginröda pumps. Men herregud, hur svårt kan det vara? Personalen här är helt omöjlig att ha med att göra. Fucking incredible! Hur många gånger behöver jag säga till att de ska flytta på all bråte? Amateurs! Antonia vände sig ut mot korridoren och skrek, hallå! Karl passade på att dra åt sig handen och diskret flytta sig utom räckhåll. Han noterade att skorna, skärpet och Antonias läppstift var i samma nyans. Stegen av ett par släpiga fötter ekade i korridoren och Antonia himlade med ögonen. Någon, en vaktmästare, gissade Karl, kom hasande i ett par träskor och med färgfläckar på verkstadskläderna.